Bandet Yvonne kallat. Och i veckan släpptes deras debutalbum med samma namn. Detta firar de med fest. Yvonne, som inte är en tjej utan snarare sex killar. De har spelat tillsammans i drygt 2 år. Och debutsingen Frozen, som spelades in i The Church, gitarristen Martin Wilson Piper studio, den släpptes i vintras. Deras musik är influerad av tidigt 80-tal och man kan nämna depprockarna Joy Division som klar referens. Numera bor nästan hela bandet i Stockholm, förutom gitarristen David Lind som fortfarande går kvar i gymnasiet hemma i Eskilstuna. Ja, det är kul med grabbar som är så pass unga och som kommer med någonting så jävla fräscht, tycker jag. Jag tycker att de står för en viss hopp som jag tror jag saknat i det här landet innan. Och så kanske är dags att komma nu. Det har varit lite så här glatt med Brainpool som är väldigt populära och lite så här nuttigt. Men jag tror faktiskt att det står för något nytt. Hur var det att ha grabbarna i Yvonne i studion? Ja, det var en upplevelse. De hade sönder mer glas än något band annat när de diskade. De diskade i alla fall, men det gick sönder mycket. De var bra, de var duktiga. Alla i Yvonne bär nästan alltid kostym och det är mycket sällan man ser dem le på bilder. Varför tror du Yvonne aldrig ler på bilder? Alltså jag tror de är alltid jätteledsna. Varför tror du Yvonne aldrig ler på bilder? Jag tror det handlar mycket om ett skådespel. Det är schysst, tycker jag. Spel för gallerierna. Ja, precis. Jag tycker det är viktigt att det syns att man är en grupp överhuvudtaget. Det är så många som inte fixar den grejen. Och vi är ett av de få band som gör det. Enhet. Exakt. Framförallt. Ja. Men om er trummis Anders skulle ta på sig ett par hiphopbyxor, skulle inte han få vara med längre då? Men han sitter ju bakom trummorna så de skulle inte synas då. Okej. Är det viktigt att inte le? Nej. Framtidsplaner? Turné? Ja, en slags turné kommer det bli. Det kommer inte bli att vi är ute i veckor eller så hela veckor som David. Går fortfarande i gymnasiet så att vi måste hålla det till helger. Men vi kommer vara spela landet runt. Catch with me. Förra helgen gav isländska sångerskan Björk